Nej, jag snappade upp att du har varit med på någonting som heter Den som skrattar förlorar. Vad är detta? Det är alltså ett program som för det första så gäller det att ha roligt liksom. Mm. Och så drar man olika historier för varandra. Att jag drar en till dig och så kontrar du med en annan. Mm. Och sen den som skrattar förlorar då. Okay. Men de får nästan byta namn på det programmet nu. För alla skrattar. För alla skrattar. Ja, vi har ett litet klipp från när du är med, sitter med grabbarna. Vi kan väl titta på det. Ska se. Varför går det inte att få tyst på Glenn Hussein vid julbordet? Han har ätit sådana där köttbullar. Det. Ja, den är ju bra tycker jag. Ja, den är ju det är liksom så dåligt så det blir roligt, eller hur? Ja, men det är lite det som är grejen. Ju sämre det är ju bättre. Ja, jag tänkte vi skulle köra. Ja. Du och jag. Vill du börja eller vem ska börja? Jag kan börja, men jag håller lite lappar här. Ja, men jag kan börja. Ja. Jag kan börja med en här då. Ja. Får du inte skratta. Vad heter Finlands sämsta tandläkare? Vänta, nej. Borri Leppinen. Ja, det är inte jättebra. Så skrattar du? Ja. Kör en du då. Ja, jag har ju bett om lov här nu att få de här grejerna genomkörda. Så det är inget underbältet. Vad lagade Fabromelker i Saltkråkan när han provade på kannibalism? Vad han lagade? Ja. Nej, jag vet. Tjorv Stroganoff. Jättedåligt. Det var okej. Jag vill bara ta med. Varför får vissa hundar inga julklappar? De bajsar på tomten. Åh. Vi får ta det sen. De kommer att komma ihop den här. Okay. Glenn är på besök. Ja. Ja, den som skrattar förlorar spelar vi egentligen, men vi håller oss inte. Vi kan ju inte hålla oss. Nej, det är omöjligt. Dåliga historier och egentligen är tanken att man inte ska skratta. Nej, men det får nog byta namn på den. Jag tror det, eller hur? Ja. Men nu kör vi. Ja, jag börjar, eller hur? Du kan börja. Ja. Okay, börja. Mm. Hur många sexuella referenser får en låt innehålla? Sexuella referenser? Ja, hur många får en låt innehålla? Ja, det är väl en per vers. Musikanterna jublar. Ja, jag tar en lite lugnare. Ja. Förr i tiden fanns det otroligt bra föreläsare. Min favorit var han, neandertalaren. Det är så roligt. Ja, har ni hört om kaninen som checkade upp en enkrona? Han blev harmynt. Men du, vad är det vanligaste dubbelnamnet i en ubåtsbesättning? Bengt. Nej, Torpeder. Då kan jag kontra den direkt. Ja, kom igen. Ja. Hur många får du plats i en tvåmansubåt? Tre. Glöm inte Per i skåpet. Nej, just det. Ja, då tar jag då. Den här, okay. Vilket är det bästa verktyget när man ska måla pungen? Jag brukar aldrig göra det. Vilket är det bästa verktyget när man ska måla pungen? Ingen aning. Könsroller. Den är lite struken här, men jag vågar ta den. Jag tar det, kom igen. Vad kallas onanitävlingen som går av stapeln i oktober? Ingen aning. Hustrusket. Nu är det bra. Nu får vi ta en paus, hörni. Vi har kört lite så här där vi inte egentligen får skratta, men jag kan inte låta bli. Jag har en sista till dig. Okej. Okay. Ja, eller du hinner nog ingen, men jag har en till dig. Vad heter Göteborgs bästa muslimska fotbollsspelare? Nej. Glenn Hussein. Tycker jag var jättebra. Tack snälla för att du var med. Fantastiskt jätteroligt. Det är många män som har sjukskrivit sig nu under fotbolls-VM. Undrar ni på grund av mag-Katar? Han skrattar, Hans. Ja, då är han ute. Ska jag vara riktigt där? Jag förstod den inte. Ta den en gång till. Jag fattar den inte. Mag Katar. Den går i Katar i VM. Jaha, men gud, jaha.